Visste du att osynligt flimmer i LED-lampor kan vara skadligt för dig och till och med ha negativ effekt på hjärnan? Tjena, hej. Johannes. Välkommen. Välkommen till Lunds universitet och vårt ljuslabb. Vi vet att synligt flimmer påverkar oss och att det kan vara skadligt på det sättet att det orsakar huvudvärk och migrän. Men vi har också skäl att tro att det osynliga flimret också kan vara skadligt på visst sätt. Här har vi då en uppställning där vi simulerar en kontorsmiljö. Jag följer den med blicken när den sen flyttar till nästa ställe. Det kan ju vara så att man sitter i en kontorsmiljö och så tror man att det är skärminställningar eller bordsinställningar eller stolen eller luftkvaliteten som gör att man mår konstigt. Medan det i själva verket kan vara flimmer från ljuset som gör att man mår dåligt. Osynligt flimmer är när frekvensen blir mer än ungefär 90 hertz. Då blir det för snabbt för vår hjärna att kunna lösa upp det. Men då kan det bli synligt på andra sätt. Och det är just det, hur hjärnan reagerar på flimmer, som är det vi forskar på här. På grund av nya EU-regler måste alla lysrör bytas ut till LED-belysning i Sverige. Vilket innebär att miljontals LED-lampor nu sätts in. Och om vi inte har koll på det osynliga flimret och dess effekt, tror forskarna att den här övergången kan skapa stora problem, särskilt på arbetsplatser. Det här flimrande ljuset kan jag tänka mig är rätt så störigt för dig, eller hur? Det var jättejobbigt det ljuset. Ja, jag tycker att vi tar och ändrar på den frekvensen så att vi inte behöver stå ut med det flimrande ljuset här inne. Nu ser vi inte att det flimrar, men det kan ju fortfarande vara så att det faktiskt finns flimmer här inne som är osynligt och som påverkar dig. Men det vet du inte om. Anledningen till att glödlampan och lysröret flimrar är att vi har 50 hertz växelström i väguttagen. Så den strömmen byter riktning 50 gånger i sekunden. En gammal traditionell glödlampa lyser ju för att det går en ström genom en tunn glödtråd. Och även om det är en växelström som går igenom den så flimrar den inte speciellt mycket eftersom det är en tröghet i glödtråden så att glödtråden hinner inte slockna mellan att strömmen byter riktning. Men LED-lampan däremot, dess ljusdiod, den svarar direkt på förändringar i strömmen. Så för att undvika flimmer behöver man elektriska komponenter mellan vägguttaget och ljusdioden. Och kvaliteten på den kan variera. Och är den för dålig så kan det flimra. För att kunna se vad som händer med hjärnan när den utsätts för flimmer har man tagit hjälp av en av Sveriges starkaste MR-kameror. Och då kommer vi att blinka med ljus i ögonen på honom med 50 hertz, 100 hertz, 300 hertz och 700 hertz i olika omgångar då. Och se hur hans syncentrum aktiveras. Och vi såg då aktivitet i 100 hertz. Och det är ju när flimret överstiger 90 hertz som det blir osynligt för ögat. Med hjälp av den här starka magnetkameran så har vi kunnat visa att hjärnans syncentrum reagerar även på osynligt flimrande ljus. Det är då här bak som aktiviteten syns. Vi har tittat på totalt 25 personer med mild migrän och jämfört med friska personer och hur deras hjärna påverkas utav flimmer av olika frekvenser. Och vi har faktiskt sett att personer med migrän, att ett visst område i deras hjärna påverkas mer jämfört med friska personer utav det här osynliga flimret. Men detta är än så länge ogranskat och opublicerat. Det är svårt att veta när man står i affären och man köper en lampa och vad den har, om den flimrar eller om den inte flimrar och vad den har för frekvens. Det man kan göra är att man kollar på energimärkningen, för att där finns det sedan ett tag tillbaka en QR-kod och den kan man scanna. Och så kan man läsa av i en databas där på en hemsida vad det finns för flimmermått på just den lampan. Vi vet ännu inte var den övre gränsen för skadligt flimmer går, framförallt inte för de mest känsliga individerna. Om forskarna kan bevisa att det finns en specifik frekvens där de negativa effekterna för hjärnan försvinner, då kan nya, bättre gränsvärden för flimmer införas. Om man har en lampa som man misstänker flimra så kan man sätta igång kameralägret. Och om det uppkommer såna här randmönster då, så finns det en risk för att lampan genererar skadligt flimmer.